Lyssnarna av morgonpasset i P3 fick inte bara höra Sara Larssons hit Ruin My Life under fredagsmorgonens sändning. Samtidigt som låten spelades sände kanalen Jonas Sjöstedts tal i riksdagen. Ljuden krockade och ledde till stor förvirring i studion. Missen inträffade strax efter en nyhetssändning vid 9-tiden på fredagsmorgonen. Vik P3 att vi spelar Sara Larsson och sänder Jonas Sjöstedts tal okommenterat över. Alltså Vik P3 för dem som brukar säga att vi är vänstersnöja eller vad det är, kommenterade programledaren David Ruy direkt i programmet. Förvirring i radiostudion. I morgonpassets studion råder uppenbar förvirring över det inträffade och programledarna kan inte hålla sig för skratt. Var det Live Faden från plenisalen som råkade gå ut över Sara Larssons låt? Undrar de. Det passade ju, kommenterar de också. Även flera lyssnare har hört av sig till programmet under sändningen för att kommentera det de har hört i radion. Det är någon som har sms:at, Ruin My Life med Sara Larsson featuring Jonas Sjöstedt är min nya favoritlåt, någon skriver. Är ni så jävla envisa med att spela ny musik att det drabbar samman med er rapportering av valet så att ni kör båda samtidigt? Älskar Jonas Sjöstedt Sara Larsson massopen som just nu strömmar i kanalen, säger programledaren Hanna Hellqvist i programmet och alla skrattar. På Sveriges Radio förklarar morgonpassets producent Fabian Asserbäck det inträffade. Det blev en miss i sändningen idag. Vi hade Sara Larssons låt i spellistan och så missade vi att stänga av ljudet från P3 Nyheters studio, som rapporterade live från riksdagen och statsministeromröstningen. Så det blev dubbelt och statsministeromröstningen hördes i vår sändning. Det var Jonas Sjöstedt som pratade i riksdagen just och så för lyssnarna blev en mer eller mindre lyckad massa, skriver Fabian Asserbäck, producent på morgonpasset i en kommentar. Vi stängde av ljudet från riksdagen så snart vi upptäckte det och programledarna i var snabba med att berätta för lyssnarna att det var ett misstag. Men vi märkte direkt att flera hörde av sig och tyckte det blev en rolig mix så programledarna i studion skojade om det och andra möjliga samarbeten en liten stund i sändningen. Vi får se till att komma ihåg att stänga av det ena ljudet i framtiden, berättar han vidare.